Idag har vi tagit oss till Järntorget som ligger här på gränsen mellan Masthugget, Linnéstan, Haga och Pustervik. I alla väderstreck i princip så kan vi hitta barer och restauranger inom ett stenkast. Namnet Järntorget har den här platsen givetvis ifrån att det en gång var en plats för järnhantering. Precis bakom där Folkets hus och hotell Draken idag ligger så låg järnvågen. Det var på järnvågen som man vägde det järn som transporterades ner från bland annat Värmland innan det skickades ut och exporterades från Göteborgs hamn. Minnet från järnhanteringens tid finns inte bara i namnet Järntorget utan på flera av de statyer som är runt omkring här på Järntorget. Vi har de 5 världsdelarna, men vi har också järnbärarna vid Olof Palmes plats. Närheten till hamnen och till de mekaniska verkstäderna tillsammans med att arbetarkvarteren låg precis i anslutning till Järntorget gjorde att den framväxande arbetarrörelsen i slutet av 1800-talet fick Järntorget som någon typ av centrum, som ett nav för deras verksamhet. Arbetarföreningens hus inrymde bland annat tidningen Ny Tid och sen också Nya Teatern. Under revolutionsåret 1917 så kom den unge journalisten och poeten Don Andersson till Göteborg och började arbeta på den socialdemokratiska tidningen Ny Tid. Han blev då en stamgäst på ölstugan Tullen som låg i den lokal där Bishops Arms idag inhyser sig. Don Andersson har besjungit och beskrivit Tullen och texten från en av hans visor om Tullen finns i den här bysten. Bed för dem som staden kväver att de länge må bli unga och om troll och högland drömma upp på Tullens svarta krog. Och den Tullens svarta krog som Don Andersson då besjunger, det är inte kedjan Tullen som finns idag utan det är originalet från 1892 som låg här vid Järntorget. Efter andra världskriget så behövde den växande arbetarrörelsen nya lokaler, så man bestämde sig för att man skulle bygga ett helt nytt Folkets hus i den norra delen av Järntorget, precis i anslutning till den gamla järnvågen. 1949 så blev fackföreningshuset färdigt och in i det huset flyttade Göteborgsavdelningarna till olika fackföreningar. 2 år därefter så stod möteshuset precis bredvid fackföreningshuset klart och bara ytterligare några år senare så blev biografen Draken och dansrestaurangen Vågen färdig. Järntorget är i ständig förändring. Man bygger nya cykelbanor, man leder om trafiken, man bygger nytt. Sedan 2023 så finns Clarion Hotel Draken i den gamla lokalerna som arbetarrörelsen tidigare inhyste. Och i Draken så finns det en massa minnen från förr. Och åker man upp de dryga 30 våningar som Hotell Draken är så kommer man upp till restaurangen. Och här uppe på restaurangen så har man från toaletten en fantastisk utsikt över bland annat Järntorget och Linnégatan och Haga. Så om inte annat så åk upp hit bara för den fantastiska utsikten. Förutom en svindlande utsikt över älven och hamninloppet så har man också den här 24 meter långa draken uppe i taket skapad av Megalodon Creations som slingrar sig bort genom restaurangen runt hörnet. Alltså hissen. Ja. Det är nästan så det slår lopp för öronen. Nej, nästan det slår lopp. Ja, det är nu för... 1956 öppnade dansrestaurang Vågen här i källaren i det som idag är frukostmatsal åt hotellet. Dansrestaurang Vågen är förmodligen mest känd från Nationalteaterns Livet är en fest. Vi skulle gå på Vågen och dansa oss en låt. Vågen var öppen till 2006 då Striplers var det sista bandet som spelade och som folk dansade till. I frukostmatsalen så finns det saker som minner från det gamla danspalatset. Pelarna är i original och så väl väggen i tegel. Sen har vi också skylten från Vågen här inne i frukostmatsalen. I anslutning till hotellet så finns också Hörlins café och restaurang.
som har fått sitt namn efter den socialdemokratiska agitatorn och finskräddaren Karl Martin Hörlin, som också gett namn till den plats som ligger här utanför. Att Karl Martin Hörlin både var finskräddare och gjorde kläder åt det fina folket samtidigt som han var socialdemokratisk agitator speglar av sig inne i restaurangen. Här finns nämligen den lite mer folkliga, söta kafédelen, men också den lite finare saltstänkta restaurangen en bit bort. Hotell Draken öppnar med restaurang hösten 2023. Och då har man mycket medvetet i interiören på Draken valt att ha med detaljer från filmhistorien eftersom namnet på hotellet och på restaurangen kommer från den gamla biografen Draken som finns bevarad här inne i lokalerna. Under de nästan 200 år som Järntorget har funnits så har torget genomgått stora förändringar. Gamla hus har rivits, nya hus har byggts. Trafiken har dragits om i flera omgångar och nu bygger man om Järntorget och Olof Palmes plats igen. Vad tycker du att Järntorget ska vara för typ av plats? Hur tycker du att marken ska användas? Kommentera gärna under videon och prenumerera på kanalen. Typ.